Idag testar jaktjournalen en hundbur från OMV Produktion AB som ligger i Åsele. De har tagit fram en ny typ av hundbur som är reglerbar på längden eller djupen, man nu ser på det. Får passa olika bilmodeller. Du lossar enkelt på skruvarna utan verktyg för att kunna justera den. Släpper på skruvarna och drar ut buren till önskad längd. Nu går den att justera ut ytterligare ett hack och då får du totala justeringsmånen är cirka 30 cm. Priserna för den minsta börjar vid 3495 och sträcker sig uppåt. Den här modellen kostar 4200 kronor. Buren är tillverkad helt i aluminium och just den här modellen väger bara 14,5 kilo.